Ja, då är vi på väg till Kvarnkullen och Dreams. Ja. Äntligen får vi se Dreams härliga rockande igen. Och här sitter Galejtjejen som vanligt. Ja. Nu drar vi iväg till Stensbaden höll jag på att säga. Men det är Kvarnkullen blir det idag va? I Kungälv. Då kommer vi fram till Kvarnkullen. Då ska vi se vad som händer här ikväll. Det var nästan inga bilar alls här. Inte många ännu va? De är inte så tidigt idag. Men då kör vi här och ska se vad som händer när man kan gå in där på Kvarnkullen. Så kliva in i Kvarnkullen och förbereda oss för dansen ikväll. Ja, nu går vi in i den långa gången. Vi borde väl kunna sitta här va? Efter det, era Philipsson, det är ju runt! Ja. Thank you.
big old man. Thank you.
När man är roligt, men nu är det dags för oss att dra oss iväg hemåt. Vi ska upp tidigt imorgon bitti. Men okej, det var härligt att se Dreams. Mycket härliga rocklåtar. Väldigt drag. Bra musik, bra sound, allting. Toppen när Dreams spelar. Då drar vi iväg hemåt. Hur skulle det vara ett band, vi säger ett Tarigondband som de gillar? Väldigt. Då är vi hemma igen efter en kanonkväll på Kvarnkullen med Dreams. Verkligen häftigt att se Dreams. Och, men så är det. Det blir snart en ny kväll med Dreams. Och det är bara 7,5 grader. Det är rena vintern ute nu. Men all right. Nu får vi gå upp och göra oss klara för natten. Natti natti. Tack Dreams för en fantastisk fin musik.